Nästa, vi har ju A. Vi har 11, så därmed, om vi multiplicerar indirekt den så har vi 2s och sen negativ 2s och sen negativ negativ blir det positiv 10. Och sen vi gör det också den där. 7 multiplicerar med s är 7s plus 21. Alltså 7 multiplicerar med 3. Då kan vi göra någonting. Så har vi, om vi adderar båda led med 2s. Så har vi den här är 0, så har vi 21 är lika med 9s plus 21. Så där har vi båda led med 21. Så har vi 0 där, 0 där. Så har vi 9s är lika med 0. Det vill säga s är lika med 0. Sen b har vi 8s, så vi tar det med 3. Vi kan ta bort parentes direkt. Och sen vi multiplicerar in negativ 4, så har vi negativ 8. Och sen vi multiplicerar in negativ 4 fortfarande, så vi har negativ 12s är lika med 0. Då har vi 8s minus 12s är negativ 11, subtraherar med 4s är lika med 0. Så om vi subtraherar båda led, adderar båda led med 11, så är det negativ 4s är lika med 11, dividerar vi med negativ 4, så får vi s är lika med 2 tredjedelar. Vad blir det där? 3 fjärdedelar menade jag. Så det är 2,75. Negativ är det ju.